Vi är frälsta, vi är räddade för att vi ska rädda andra människor. Det är vår uppgift. Från och med nu ska jag förändra mitt liv, nu ska vi förändra vår kallelse, nu ska vi ta nya tag, nu ska vi följa Jesus, nu ska vi göra vad Herren har sagt oss göra, vi ska göra lärjungar. Jag tror att Gud vill säga någonting ikväll. Evangeliet ska inte anpassas för någon speciell människa eller folkgrupp. Evangeliet ska vara som det alltid har varit. Evangelium ska alltid vara som det är. Ett evangelium som skär igenom. Och vi får ha den inbjudan, och skulle du inte vara frälst, många kanske tittar nu här. Det är ju så att det går ut på YouTube. Och är du inte frälst, så är det första du ska överlämna ditt liv till Jesus redan nu när du lyssnar på det här budskapet. Det är inte sant att när förföljelsen börjar mot kristna, då blir det fler kristna. Men när vi kristna lever i ljumhet och när vi lever i kompromiss, ja, då blir det inte så många kristna. Varför det? Ja, det är inte attraktivt. Det är inte attraktivt. Och han ger oss en missionsbefallning att gå ut och predika. Och lärjungarna lyder Jesus. Och Herren, inte någon annan utan Gud själv, bekräftar ordet som de säger.